Nej. Nu kommer del 2 på videon Jesus dog för alla människor. Jag ställde en fråga i del 1 av denna video om du vill komma till himlen. Och då fortsätter jag med att säga att den som sagt ett ja till Jesus, den kommer till himlen när det är dags. Det är dessvärre inte så många som säger ett ja idag. För att man vet för lite, man får ingen undervisning, man vet inte det man bör veta. Därför så är det viktigt att ta upp de här bitarna. Och jag sa också i del 1 att Jesus lever för att Guds ord säger så. Och då ska jag läsa ur Matteus 28, 5 och 6 för att tala om bara ett par rader om att det står faktiskt att Jesus lever. Så är det. Ängeln sa till kvinnorna: var inte förskräckta. Jag vet att ni söker Jesus, den korsfäste. Han är inte här. Han har uppstått. Så som han har sagt. Kom och se platsen där han låg. Så säger Matteus evangelium 28, 5 och 6. Han är alltså uppstånden. Och detta förstår man inte riktigt, att han faktiskt lever idag. Utan man tror att han hänger kvar på korset eller till och med ligger i krubban. Det gör han faktiskt inte. Han är uppstånden. Jag har tagit med de raderna också för att du ska kunna se sanningen. Matteus 28 och 9 till 10 säger så här: och se, Jesus kom emot dem och hälsade dem. Och de gick fram och fattade om hans fötter och tillbad honom. Då sade Jesus till dem: var inte förskräckta. Gå och säg till mina bröder att de ska gå till Galileen. Där kommer de att få se mig. Där kommer de att få se Jesus alltså. Och det var ju så otroligt många människor som såg honom efter hans uppståndelse. Men det vet man inte idag. Man bryr sig inte. Det är inte viktigt. För mig är det jätteviktigt. Och för mig är det viktigt att få säga detta till dig. På korset där Jesus dog, där undanröjes synden. Synden, alltså den största synden, är att inte tro. Och det är synden som hindrar människor att ha en rätt relation till vår skapare. Och vår skapare, det är ju Gud. Och genom att komma till Jesus och säga ja till honom och bli hans lärjunge, att bli frälst helt enkelt, då blir man fri ifrån synd. Då är man inte bunden utav synden längre, utan man är helt enkelt fri i Jesus. Fri att leva ett härligt liv. Det är helt underbart. Och genom Jesu död på korset så upprättades då en väg fram till Gud. Den enda riktiga, sanna vägen fram till Gud. Man kan säga att man älskar Gud. Man kan säga att man älskar Jesus. Men vad vet man? Vet man alla de här sakerna som är så viktiga att veta? Det betyder inte... Då den här vägen betyder inte att alla är frälsta. Det betyder alltså inte att alla har sagt ett ja som säger att de känner honom. Men det betyder också det här att det finns en väg. En väg att gå. För var och en som vill lita på Kristus och gå den vägen för alltid. Det vill jag. Och då vill jag vittna om att jag är evigt tacksam för min frälsning. Det finns ingenting som jag värdesätter högre än det. Det finns ingenting på denna jorden som jag värdesätter högre än att få vara med om det här underbara. Och då säger jag att man får arbeta för att komma framåt hela tiden. Det är ett arbete att vara frälst. Det är inte att luta sig tillbaka bara och tycka att man glider på en räkmacka. För det finns inga sådana räkmackor i Guds rike. Det finns tro.
många tårar och mycket bön och bönesvar. Det finns så mycket på denna vägen. Att vara utanför lägret är bäst, det vill säga att vara utan dem, utanför de sammanhang som inte stödjer det han säger. Och i kyrkorna idag, församlingarna idag, där får man verkligen höra sådant som inte alls stämmer med Guds ord. Det är det ena med det andra riktigt tokiga saker. Jag ska inte gå in på det här, utan nu tar jag en annan slags video. Det får vi se vad det blir, men då kommer i alla fall sanningen fram. Och det är då man lever nära honom och slipper all religiositet som det finns så mycket utav. Och då vill jag passa på att säga det, att jag är inte religiös. Aldrig att jag skulle vilja vara religiös. Jag är inte religiös. Jag är fri. Härligt att säga det. Jag är fri i Jesus Kristus. Och lita på honom och älska honom hur mycket jag vill. Jag är inte religiös. Han tvingar inte mig att gå i kyrkan och sätta mig ner och ställa mig upp och göra alla de här ritualerna. Nej, jag är fri. Jag är sannerligen fri i Jesus Kristus. Det är helt otroligt underbart. Okej. Jag stod i lite där för att jag är så glad. Jesus dog för alla människor och han uppstod igen alltså. Och han kommer att komma tillbaka för att hämta den troende hem. Han kommer på skyarna. En dag får man se honom komma på skyarna. Stor och mäktig, fantastisk och underbar. En dag kommer han tillbaka för att hämta den troende hem. Då vill det till att ha en tro. Och jag frågar igen då, om du vill leva för Jesus. Det är en märklig fråga för många. Men en del människor förstår faktiskt dess allvar att ta till sig det här. Och verkligen tänka efter. För jag kan säga en sak till dig, att tiden är väldigt kort på denna jorden. Folk tror att de lever i evigheter. Nej. Det gör man inte. Man kanske har en ålder på 50, 60, 70, 80, 90, 95 år. Och vad gör man av den tiden? Ägnar man den åt Gud, åt Kristus Jesus? Många som inte gör det. De flesta gör inte det, för vi är i ett sekulariserat samhälle och värld. Man blandar lite religioner hitan och ditan och tycker att det får duga för mig. För mig duger inte det. Utan det är bara Jesus Kristus som duger för mig. Och jag tror att jag har gjort klart detta för människor nu i den här del 2. Och jag vill tacka för att du tog dig tid att höra även på del 2. Och det kommer snart en ny video på kanalen Maria Evighet. Och jag hoppas att du följer med då. Och tittar även på den. Vad det ska bli, det vet jag inte riktigt än. Men det blir nog bra, hoppas jag. Man får se vad Gud säger att man ska göra för någonting. Jag tackar för att du har varit med och säger hej då. Tack så mycket.